don't feel like going home, but all my cash is gone. Yeah, I got nothing to do tonight. I'm passed out on the floor, up in the hotel bar, but it don't matter cause I'm feeling fine. I'm thinking life's too short, it's passing by. So if I'm gonna go it all, go big or go. Oh man, that boat it flipped, but we should do it all again tonight. I'm thinking life's too short, it's passing by. So if we're gonna go it all, I guess I'm going home, cause all my cash is gone. I spent it all trying to feel alive. Go big or go. Go big or go home. Cowboys and girls, nu står vi här på vårt favoritfik, Café Rosenhill. Tummen upp. Nyss bombat Bulten, snöskrapat på Sporthoj. Tummen upp. presentera oss. Adde, före detta tusenlös. Numera Adde Hojlös. Men till nästa säsong, då ska man lite skriva fram. Han kommer att slanga förbi er allihopa. Tobias Wick. Bra krigare. Grundare. Av SOS. Tobias Jolak. Han kommer från Finland. Han trollar hela tiden, så vi kallar han trollar. Riktigt skön lirare. Ja, och här har vi Johan. Johan! Johan! Steven Spielberg, dagens Steven Spielberg. Det är han som har filmat för att vår kameraman hjälper till oss. Alltid med bombar, han kommer alltid att ha. Han kommer aldrig, ni kör inte ifrån Johan. Det går inte att köra ifrån Johan. Din jäveln. Ja. Han ligger som ett klistermärke i röven på honom. Det har varit ett jävla år hörni. Tack som fan, och god jul och gott nytt år. Ja, så ses vi nästa säsong. Kanonet! Det 2000 medlemmar. Och hörni, med de orden vill vi återigen önska god jul och gott nytt jävla år!